Ja, då känner vi oss klara med Almedalen. Så, då får vi se om det blir några politiker här live nästa år. Här bakom oss har vi alltså Visby ringmur. Delar av den. Och här har vi också en speciell pizzakartongssoptunna. Lite unikt. Jag äter extra mycket pizza här. Vem vet? Det är väldigt varmt och kvavt idag. 25-26 grader och luften står helt stilla. Det utlovade regnet skulle först komma på förmiddagen, sen har de ändrat sig till klockan 12 och nu är det sista budet för 4-5 i eftermiddag. Vilket såklart är bra, eftersom då hinner vi se stan innan regnet kommer. Någon som tuta, en båt kanske. Syns på gräsmattorna så behövs ju verkligen regnet. Nu närmast ska vi gå mot havskontakt. Kanske lite mer vind där. Vill du säga någonting om Almedalen? Almedalen är ju centralt i svensk politisk historia. Det är här de stora talen hålls. Det är här knivarna definitivt slipas då det är valår. Det är här det händer, även om det nu i de tider som har varit kanske de tappar sin betydelse. Vem vet?